Vi får ses varje dag nu för tiden, Maja. Ja, det är underbart. Jag lär mig mer och mer. Ja, eller hur? Vad har du i glaset idag? Ja, igår pratade vi Beaujolais. Och nu har vi tagit oss till Italien när vi tittar på det vinet med rött vin som vi har framför oss. Så vi har tagit, vi är Piemonte i norra Italien. Och det är en druva som heter Barbera. En druva som man kan glömma bort lite ibland. För att den stora druvan i Piemonte brukar vara Nebbiolo, Barolo och Barbaresco. De områdena där. Det här är ett supertrevligt vin. Det är lite lättare, lite liksom i stil som Beaujolais. Även om det kanske smakar lite mer vin än saft. Mm, ja. Men hög syra, inte så mycket strävhet och väldigt fruktigt. Jättetrevlig druva och till ofta till väldigt bra pris eftersom det inte är ett superavancerat vin heller. Mm. Och så här ligger det 150-160. Ja, det funkar till den här maten. Också för att vi har lite kryddighet, vi har lite sötma, då vill vi inte ha för mycket strävhet för det är då det kan börja krocka. Så att ett vin med mycket frukt och hög syra brukar vara jättetrevligt. Åh, titta, vilken skål. Ska man, det här ska man alltså äta med sked. Ja, eller med pinnarna som du har där. Men eftersom jag häller på buljongen så kan det vara lite svårt med pinnarna. Oj, där kunde det ha blivit ett YouTube-klipp. Så. Ja. Tack. Varsågod. Ja, sen är det andra glaset här. Så doftar det i alla fall japanskt. Ja, precis. Det doftar nästan lite ris, eller hur? Mm. Och det här är då en sake. För jag tycker att det passar ju väldigt bra. Ofta så mat som är japansk passar ofta väldigt bra till japansk dryck. För dryck och mat växer ihop. Det är ju en kultur. Och du hade ju till och med lite sake i också. Precis, i marinaden, exakt. Ja, så att det här är en väldigt spännande sake. Mm. Många tror att sake är den här vita, väldigt liksom starkt. Ofta tycker man den är inte stark. Den är lite starkare i alkohol, men inte så stark. Men den är väldigt stark i doft och så på ett annat sätt. Det här är en sake som är fatlagrad. Man kan hitta väldigt mycket svamptoner i, mycket sojatoner i. Som du sa, japanskt, jo, men man hittar lite kokt ris i den också. Och mycket av de här fattonerna. Och det finns en liten sötma i den här. En sån typ av sake kallas... Ja, det är ganska mycket sötma i den här. Mm. Och den kallas kyoshu, en sån sake. Mm. Om man hade tagit en koshu, då är det bara liksom en lagrad sake som inte är söt. Men den här finns faktiskt. De här sakerna är svårt att få tag på. Mm. Vi har inte druckit så mycket sake i Sverige, så vi hittar dem inte. Man kan beställa privatimport via bolaget. Det här är tillfälligt sortiment, så därför tog jag med den här. Så lite kanske mer sötma än vad vi hade velat ha, men funkar ändå väldigt bra. Så att man tar ju hand om de där kryddiga som vi har i maten, vilket är trevligt. Men kan man ta den där till efterrätten också? Om man har en efterrätt som inte är för mycket socker i, så ja, det kan man. Men hur ska man dricka den då? En del säger att den ska vara lite ljummen, sådär, lite varm. Typ. Ja, och det är en traditionellt sätt att göra det på. Mycket för att man liksom ville kanske dölja mycket smaker och så. Det finns viss sake och framförallt kanske viss mat som man serverar fortfarande varm. Men de flesta kvalitetssacker idag vill vi servera svala och kylda. Mm. Vad tycker du? Jo, det är absolut en av mina liksom, favoritsackesorter. Men precis som du säger, jag kan tycka att detta är jättegott till ost till exempel också. Mm. Kanderade äpplen, äppelpaj. Så att det är ju en dryck som funkar både väldigt bra till mat och till desserter, ostar och sånt.